This video will switch over to Swedish in just a second, so be sure to click the subtitle button. My name is not Sven, it is Martin, ja. Igår såg jag min vän Sarahs video där hon pratade om sina mål och sina intentioner för 2021. Så jag tänkte, jag gör något liknande. Så det här är 10 av mina mål för 2021. Ta vaccinet så fort som möjligt. Förmodligen någon gång mellan april och juni. Bada i havet en gång varje månad. Januari är redan klart. Det kommer ni kunna se i min månadsvideo för januari som kommer på min svenska kanal den 1 februari. Vandra i Tornedalen. I mars 2020 besökte jag Haparanda i norra Sverige och blev biten. Jag vill åka tillbaka och vandra antingen på sommaren eller på vintern. Ett liknande mål som inte måste vara samma resa är att göra en roadtrip genom norra Sverige. Börja göra akademiska videos. Ja, jag har en bakgrund inom det akademiska med en mastersuppsats om digitala plattformar och hur man bildar en identitet på internet. Jag vill göra en form av akademiska videos. Och just nu letar jag efter en plattform för att kunna göra det, för TheSwedishLad känns inte helt rätt. Om det är säkert att göra det efter vaccineringen så vill jag göra minst 2 utlandsresor till hösten. Jag vill ge mer kärlek till min hemsida, TheSwedishLad.se. Både tankar om vad jag tycker och tänker, men också kring nya videos som jag har gjort. Förbereda och lansera en podcast. Ja. Jag har redan nu skrivit manus till ett avsnitt och ska fortsätta göra detta och sedan spela in, producera och lansera. Försöka att nå 150 träningstillfällen under 2021. Under 2020 nådde jag 126 och under 2019 nådde jag 76. Ha fler online-samtal med mina vänner runt om i världen. För att hålla kontakten bortom bara kommentarer och likes på varandras poster. Så det var 10 av mina mål och mina intentioner för 2021. Har du några mål? Har du några nyårslöften eller några intentioner om vad du vill göra under det här året? Lämna gärna en kommentar. So thank you so much for watching this video and please hold me accountable because I sure will to the things that I have intended to set out to do for this year. See you next time. Bye.